Härligt! Härligt! FIFA! Kanon! Grisbra! Grisbra! Vad? Okej! Vilka är här? Härligt! Fy fan, ni är här allihop! Det fattas fan ingen! Oh, härligt! Okej! Okay. Nej, för fan! Ja, är det någon som fattar? Ja. Nu ska vi förändra världen! Och det kan bara du och jag! Alltså, jag är fan mig stolt över er allihopa. Det ska ni ha jävligt klart för er. Den här, hur tragisk handlingen än må vara, som ni förstår mig rätt. Den här tillägnar vi alla er som står här fram och kämpar. Ni som står längre bak och stöttar, ni kan ta till er också, tycker jag. Ni är också värda. Men mest de här framme. Härligt. We'll be right back.
Jag kommer in i stans. Men i natten flyttar jag värld, och den tid har runt oss till. Vrekar ut
Ni är bäst. Vi heter Cosa Nostra och vi stämmer. Okej. För er som har missat det så är det som så här att det pågår en live i videon. Kanske just nu på att byta band. Vi tänkte underhålla er på annat vis. Har ni något förslag? Om ni levde jävligt ordentligt för att kan ni säga om 10 år eller kanske om 30 år till era barn. Då har ni såhär, fan vi var där. Vi såg på så här. Jag har nästan kan bli av med min andra. Bra försök. Jag kan en annan bättre. Det kommer aldrig ske igen, jag lovar. Vi ska ha SM i sursång. Lika inför lagen. Hey!
Fy fan, säger jag bara. Härligt! Ni är trötta här nere, eller? Det är inte bra för mitt ego där. Jag kommer aldrig bli människa igen, liksom. Ja, för fan. Du kommer bli människa redan senare ikväll. Jag säger som så här. Det är bara, fan, det är bara schysst folk här liksom, helt klart. Vet du vad, en applåd åt er, en stor jävla applåd. Marystown. Härligt. Vi har rock, vi har rök, vi har ljus. Så vi tänkte spinna lite på det med ljus. Hur kunde du gissa så rätt? Dra fram dem i ljuset. Om i ljuset. I en tid korsen brinner så fort som mörkret faller på. I en tid då hotet saknar skepnad, men det skrämmer oss ändå. Låt dem bära sina tecken så jag kan se vilka de är. Som en tydlig markering för alla oss som lever här. Fan, det blir så jävla varmt och gott och svettigt så jag fan med tappar stängarna. Och det är härligt, det är samma pris. Alltså jag har en basist som stämmer, då passar jag fan med på också. Stämmissbruk. Lämnat in en stämningsansökan. Yes. Vi... Härligt. Ja, vad fan, vi åker på det, eller hur? Det ser jävligt bra ut det här. Vi kör några låtar till och sen åker vi till Patis. Ja. Alla brinner upp så småningom på ett eller annat sätt. Yeah.
som värmer oss här om eldar, som när oss heldar, som bränner oss här om eldar, som lär oss. Okej, har ni letat? Nu undrar ni vad fan menar han nu, har ni letat? Och fan, är han inte klok den där jävla dåren? Jag menar Laura Palmer! Please don't let me down. Prove that you love me and buy.
Okej! Efter den utfärden, vilka åker i en Mercedes-Benz generellt? Vem? Vilka? Parasiten! Sista låten, så kom igen för fan. Bränn räva, glöd, hets ut och brinn upp tillsammans med oss. Let's burn! Kom igen då!
tankar i då. Finns många labyrinter som få att kunna gå bland alla myrar jag själv byggt upp under alla år. Mina sinnes fingrar trevar efter hår. Jag söker den väg som leder ut. Den finns och jag ska finna den till slut. Jag söker den. Tre. Vad händer sen? Vi chansar. Är ni med? Ni kan den. Jag är säker på det. 1, 2, 3. Härligt. De är framkanten. Nu har ni lärt er vad som händer. Jag vrålar 1, 2, 3. Och så klämmer ni er ända ner från... Nej, inte pungen, för det har inte alla. Men ta knäna liksom. Så att det bara... Så att det brinner upp, eller hur? Bara vråla allt vad ni kan. På en! Så vi brinner. 1, 2, 3. Det är 1000 decibel, 1000 decibel.
det 1000 decibel. 1000 decibel. 1000 decibel. Och det blir 1000 decibel. Ja, nu kommer sista låten. Sista låten. Okej. Okay. Jag hoppas att ingen är rädd för att gå på Mattes. Nej! Okej! Okay. Den här har vi hittat på en gammal hällristning ute i Lugnås. Den heter Vad är du rädd för? Som ett får ta emot. Man flippar i käft och litar i dom. Tackar du och bugar och svänger din förtret. Men skväll i mitt hjärta, då skär blev det fel. Och alla var så dött att svänta meningens första krig. Alla blod är ljudet dött vid kroppshuget igen. Är det någon chalans, är det blind över stund. Fredrik Dagergryr, som de största monstren går på jävla.